ska vi få träffa Jonas Bergström. Han sprang 20 maraton på 20 dagar och samlade ihop 147 000 till flyktingar. Och man undrar ju då, Jonas, välkommen hit. Tack. Hur fick du den här idén? Ja, det var ju mitt i liksom hela den här flyktingkatastrofgrejen, uppdagades i media ganska mycket där för några månader sedan. Och jag ville gärna göra en kampanj som kunde vara under lite längre tid. Jag älskar att springa och det kändes som att det var tvunget att vara jäkligt utmanande. Liksom. Och då var det så här, kan man säga. Men att springa ändå en maraton om dagen, hur tar kroppen det? Ja, alltså, inte så farligt om det är några dagar för mig faktiskt ändå. Det har jag märkt. Det märkte jag i somras när jag var på träningsläger att jag kan vara ute och springa i 4-5-6 timmar. Utan några problem faktiskt, så länge jag bara fyllde på med allting. Bara jag tog det lugnt så var det liksom ingen fara. Vilket jag gjorde. Det var extremt liksom sakta, om man säger. Ja, hur la du upp det? Sprang du väldigt långsamt? Ja, det gjorde jag. Och sen la jag upp det lite olika. Första veckan körde jag typ, då la jag så 50-50, om man säger, och typ käkade lunch och kanske sov till och med. Och sen körde jag andra liksom halvan på eftermiddagen. Ja, så du sprang inte någon stopp? Nej, ja, men sen gjorde jag det andra veckan. Och sen var det lite varvat typ. Sen tredje, men ja. Men hur mådde kroppen då? Dåligt alltså, mellan varven, men det var inte jobbigt jämt, men när det var jobbigt var det helvetiskt faktiskt. Och vad var det då som var liksom fysiskt jobbigt? Det var ju smärta liksom. Men det, vad hade du ju, smärta i knä? Ja, allt. Jag har haft ont överallt, men det har ju liksom gått runt sådär. Ja. Men alltså, nu ser vi bilder på de där skavsåren som man knappt kan titta. Det var faktiskt inte det värsta dock, måste jag säga. Var det inte? Nej. Det? Men är det ens möjligt att springa med skavsår? Ja, det var inte alls några problem faktiskt. Vill du bara göra hål och tvätta och sen på med skavsårsplåster så tycker jag att... Och sen bita ihop några kilometer typ, och sen gjorde det typ inte ont. Det gjorde inte mer ont än en mil om dagen i alla fall. Vad som inte dödar gör dig starkare. Nej, men det var inte det värsta. Men jag blev skadad typ dag 5, tror jag. Och då fick jag en liten muskelbristning. Ja, det läste jag. Ja, och det var inte så... Men jag har ju haft... I vaden? Ja, och då var det verkligen... Då var jag nere i källaren och grävde för eftersyrka, kan jag säga. Då var det jobbigt. Men det går väl inte att springa med muskelbristning? Nej, typ inte. Men jag tejpade den via någon så här idrottsterapeut i Gävle. Och sen typ haltsprang jag så här i typ några dagar. Och sen började det släppa. Och då var jag typ på halva ungefär. Men alltså, vad har du för psyke? Jag sitter bara och gapar, för jag har haft muskelbristning också, så jag fattar inte ens hur du sprang. Jag vet faktiskt inte själv, men uppenbarligen ganska hårt. Nej, men låt mig säga så här. Jag tänkte ganska mycket innan på prestationspsykologi överlag när jag skulle göra den här grejen. Och just vikten av att inte tänka på liksom hur långt det var kvar och typ så här, utan hela tiden ha så här delmål. Men typ så här, varje dag vaknat kunde man säga längta efter att äta lunch typ. Och så här, längta efter att varje dag skulle vara över, att förstå, det var liksom hela nyckeln i allting. Jag tänkte liksom inte när jag hade den där bristningen att nu är det 15 maraton kvar, det hade ju bara varit godnatt. Så att det... Hur jobbar du med psyket då när du sprang? Ja, det är svårt att säga. Jag försöker mest hamna i trans typ, om jag ska vara ärlig, att inte tänka så mycket aktiva så här, tankar, utan mera typ Hur har det här förändrat dig? Ja, det är ju jag lite... vet inte fasen om det har det. Alltså. Jag har förändrat mig på ett sätt att min omgivning har förändrat sin syn på mig. Vilket på ett sätt har förändrat mitt självförtroende kanske. Men jag tvivlade aldrig på att jag skulle inte klara det. Och visst, jag känner mig väl lite mera... Att jag har lite flera mentala verktyg i verktygslådan. Så kan man säga. Men Det var ändå kul också, för det fick ju mycket pepp och så där hela vägen och samlade in bra med pengar och så där, så det var ju inte bara jobbigt. Du fick ju bo hemma hos folk. Du efterlyste ju mat och hus, och du fick bo hemma. Ja, det var helt fantastiskt. Det måste ju också varit liksom vänner för livet ändå. Du har ju fått möta främlingar på ett härligt sätt. Ja, absolut. Ja, det var helt grymt. Det var helt underbart alltså. Det är som en pilgrimsvandring du har gjort med kusten upp till Piteå. Ja, men det var såna här människor som man bara känner skulle alla vara som dem, så skulle jag typ inte vinna som problem. Det var jättehjärtligt och helt underbart. Har du sett dina 147 000? Har du sett vad de har kommit till för hjälp? Alltså, man får ju inte riktigt se det exakt så här, vilken enhet hamnar den på. Men alltså, det har ju varit en sån här egen insamling för flyktingkatastrofen som man kan starta ju på Röda Korset. Så att på det sättet vet man ju att det är det den går till. Men så här, specifikt alltså, det får man inte riktigt veta. Nej. Men
de har ju gått åt rätt håll såklart. Men du har ju fått blodad tand nu. Ja, faktiskt. Mm. Det har jag. Vad blir nästa utmaning? Det har jag ingen aning om, men det kommer bli någonting nästa år. Men jag är inte säker på att det ska vara så här många dagar igen. I alla fall inte själv, alltså, för det var nog faktiskt en av de värsta grejerna. Att det var helt tråkigt. Liksom. Och jag ville ha fart och fläkt, det ska hända grejer. Det var så enformigt. Liksom. Och ja, ensamt. Och ja, och bara så här kilometer, kilometer. Och jag har sprungit på så tråkiga vägar också, för jag har ju hela tiden... Jag har inte tagit den här sköna, fina vägen längs kusten bara. Nej, för du har att, kört vid landsväg. Ja, alltså. Bara för att det ska gå, liksom, för att det ska vara så lite jättejobbigt som möjligt, om man säger. Alltså, att det ska vara så platt som möjligt och inga branta backar och allt. För det sliter så lite som möjligt. Ja, så jag tagit, då liksom, förstår jag att det måste ha varit. Jag har tagit de så jäkla tråkiga vägar. Alltså. Och där är du och mamma. Ja, just det. Eller hur? Det är jag och mamma, den morgonen jag drog. Ja. Vi har också en bild på när du går i mål faktiskt. Har ni? Ja, jag tror det. Du har fått en krans där. Ja, vilka var det som mötte dig där med kransen? Ja, det där var faktiskt någon happening kvällen efter. I Piteå på Stadstorget. Och då hade de också då uppmärksammat det här. Så då var det med lite intervju och någon hyllning där. Hur kändes det att gå i mål då? Ja, det var grymt såklart. Det var helt overkligt faktiskt. Mm. Det kändes faktiskt typ sista, för jag sparade faktiskt jag hade sparat en så här bonusmil till sista dagen. Bara för att jag skulle verkligen gå ut med så här fanfar. Och då kände hela tre sista milen kändes som att det var ett upplopp på 100 meter, vilket är helt bizarrt för mig också att tänka. Men alltså, så det blev den känslan liksom, att det kändes som att nu har bara 3 timmar kvar att springa, att det var bara en raksträcka. Ja, det var grymt. Ja, vi ser fram emot dina nästa äventyr, Jonas. Vad kul att du är här. Stanna kvar.